Jag kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig. Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Finns det något mer otekniskt än nybakta bullar och mjölk? Va? Vad menar du? Ja, men en ko på bete som ger mjölk och vete på åker som blir mjöl. Det är ingen teknik i det. Det krävs ju massa teknik för allt det där. Traktorer, maskiner och så vidare. Ja, men för mjölkning då? Det krävs typ en ko så kan du dra ut lite mjölk ur spenarna. Det finns nog en hel del teknik på mjölkgårdarna. Ja, du menar typ en traktor och en mjölkningspump? De har ju massa teknik i dagens jordbruk. Ja, de har till och med mjölkningsrobotar. Lägg av. Nej, det är sant, jag lovar. Jag vill veta mer om mjölkningsrobotar. Ja, men då tycker jag vi åker dit och tittar. Mm, kom. När man tänker på en bondgård så kanske man inte tänker på teknik i första hand. Men om du skulle besöka ett modernt jordbruk så skulle du bli ganska förvånad över alla avancerade uppfinningar som finns där. Förr i tiden var arbetet på en bondgård mycket tungt och intensivt. Det behövdes en massa pigor och drängar som plogade och gick med lie och mjölkade. I mitten av 1800-talet kom en rad uppfinningar som gjorde arbetet lättare. Traktorn fick sitt genombrott i början av 1900-talet, men det dröjde ända fram till 50-talet tills den blev vanligare än hästen på de svenska bondgårdarna. En mängd andra maskiner utvecklades som hjälpte bönderna och gjorde det enklare att ploga, så och skörda. All denna teknik har gjort att skördarna har blivit större trots att färre arbetar inom jordbruket. Hej! Hej! Välkomna! Tack! Moa. Linda. Anton. Linda. Hej. Jasmin. Linda. Hej kosan! Så vad jobbar du med här? Jag jobbar som djurskötare och arbetsledare här på Hamra. Varje dag mjölkar vi och fodrar och håller rent och ser till kossorna så att de mår bra. Är det nästan som en bonde nästan? Ja, i grunden är det ju helt och hållet som en bonde. Sen just på den här gården är det lite extra speciellt då, eftersom vi är Dalavals gård. Vi är lite intresserade av att höra om vad det finns för teknik som man använder när man ska ta hand om kor. Oj, det har ju hänt ganska mycket på den fronten. Vi har väldigt mycket teknik som hjälper oss varje dag. I VMS-lagon där har vi ett helt automatiskt system med en fodervagn som startar varannan timme, går ut och fyller sig och så delar ut mat. Så att den lägger nytt foder varannan timme så att korna hela tiden har fräscht foder och kan gå och äta av. Och i samma lager då så har vi skrapor som går och gör rent gångarna. Och kör ut gödslet så att det håller sig rent och torrt. Fint in i lagern. Och så mjölkningen förstås då. Det är robotmjölkningen där. Skulle vi få kunna gå in i lagern och kolla hur det ser ut? Absolut. Men finns det någon teknik som ni använder här inne som man... Här är väl den lagern som vi har minst teknik i. Ja. Men givetvis har vi teknik. Vi har ju mjölkmaskinerna som ni ska få använda nu här. Ja. Mm. Wow! Ska vi dra igång och mjölka på en gång? Där ska du få ett kontrollkärl. Där ska du få ett kontrollkärl. Okej. Vad vi gör är att torka av spenarna. Man ska titta lite så här, lite rejält så att hon känner att det är någon liksom, så hon
hormoner kommer igång i kroppen. Jag vill inte göra henne illa. Nej, men det här gör inte ont. Du ser ju, det är som massage nästan. Ja. Det är så att det inte ja. Och sen ska ni kontrollera mjölken. Okej, okay, gör man det då? Så nu ska ni göra som de gjorde förr i tiden när de mjölkade. Ni ska dra ut lite mjölk för hand. Okay. Det är därför ni har fått dem där. Okej. Okay. Kontrollkärlen som ni håller i. Stäng. Så. Ja, och kläm. Strålande. Jag vill inte göra den innan. Det gör inte ont. Det är skönt. Så. Nu hör jag att den startar. Ja. Suger luft. Ja. Ja, håll handen för där. Ja, perfekt. Så! Och så kan du släppa. Kan jag släppa? Ja. Du är så duktig! Ska jag se nu hur mycket mjölk som kommer ut? Ja. Nu står det på maskinen, nu står det yield och flow. Ja. Yield, det är då hur mycket hon har mjölkat hittills. Ja. 0,5 kilo. Och flow 2,4 kilo per minut mjölk. Okay. Alltså det här är typ det coolaste jag någonsin har gjort. Hur gammal är den här? Den här är en vecka ungefär. Jättegullig. Ska du följa med mig sen? Ja, du ska hem med mig. När de är 2 veckor får de flytta till ett annat stall. Ja, varför då? Där bor de i stora boxar där de kan röra sig och umgås med varandra. Vill ni titta in där också? Jättegärna. Hejsan. Hallå. Men några verkar lite rädda nästan. Ja, lite så. Oj, men jag sätter mig här. Den har sugit tag i fingret. Oh my god. När ingenjörerna kommer på någonting nytt för era maskiner, frågar de dig om de får lägga till det och sådär då? Oj. det gör de. Det är ju vi som vet hur det fungerar för djuren och sådär. Mm. Så att, vi får säga till om vi tycker att nej, det här kommer inte fungera något bra eller sådär. Så att, det gör de. Mm. Och så de är ju intresserade av att veta hur vi tycker att saker fungerar och om vi tror på det och om vi vill förbättra eller ändra någonting. Så det är ju de förstås intresserade av att veta vad vi tycker. Tack så hemskt mycket för att vi fick komma hit. Ja, men det var roligt att ni kom. Vad duktiga ni var som mjölkade. Tack. Jag måste tyvärr gå nu, men det har varit jätteroligt att vara här. Ja, roligt. Ja, men då går vi och träffar ingenjören. Hej! Välkomna! Tack så mycket! Hej! Moa! Helmut! Hejsan, Jasmin! Helmut! Trevligt! Du jobbar som utvecklingsingenjör? Jajamän, jag jobbar med produktutveckling. Vad innebär det? Det innebär att jag håller på att ta fram nya produkter för Delaval. Och vad är det för produkter ni har? Vi håller på med utrustning för att mjölka kor. Okej, och vad kan det vara för utrustning? Det kan vara allt från den enklaste utrustningen för att spannmjölka 5 kor till hela automatiska system för att mjölka många tusentals kor. Ja, för vi fick precis testa på att mjölka kor. Ja. Och då satte vi på så här slangar på spenorna. Ja. Och så där. Men finns det enklare tekniker, alltså som sköter sig helt själva? Där människor inte finns till? Jajamän, det finns rätt mycket faktiskt helt ute i världen där vi har hela automatiska system, robotmjölkning. Här är ju sån här som vi använder när vi mjölkar korna, men vad är hela den här grejen? Det här, det är en mjölkningsrobot. Jaha, vad är det för något? Jo, här blir korna mjölkade helt automatiskt. Okej. Okay. Ja. Så de går in här? De kommer in den här vägen. Mm. Och så kommer de få foder i foderkrubban här framme. Här? Ja. Och är det här själva de som mjölkar? Ja, precis. Mm. Den här robotarmen tar tag i de här 4 spenkopparna som hänger här och sätter på kon. Häftigt. Så då står de här och käkar och så blir de mjölkade samtidigt? Jajamän. Mm. Och sen när de är färdigmjölkade så går de ut. Hur kom du på att du vill jobba med det här? Ja, nej, det vet jag faktiskt inte. Utan jag började här och sen så har jag blivit kvar.
För att det blev mer och mer intressant ju mer jag började jobba med det. Mm. När jag gick i skolan så visste jag faktiskt inte att jag ville jobba med kor. Nej. Eller med människor eller så. Överlag? Nej. Men du visste att du ville bli ingenjör? Ja, det visste jag väldigt tidigt. Mm. Men vad var det som lockade dig hit? Det måste ju varit någonting. Nej, det var nästan slumpen faktiskt. Aha. Ja, det var slumpen att jag började på det i alla fall. Fick du praktiktjänst här? Eller ja, det var lite åt det hållet. Att jag gjorde ju, i slutet av en ingenjörsutbildning gjorde man ju någon form av examensarbetet, så här slutuppsats. Mm. Och det gjorde jag här, inom något jätteteknikområde. Och sen så fick jag frågan om jag ville vara kvar och då sa jag, ja det kan jag vara. Mm. Så att, så blev det. Vad måste man vara bra på för att jobba med ditt jobb? Jag tror att man behöver vara noggrann. Mm. Rätt tålmodig, för det tar ju ofta rätt lång tid då, från en idé tills det blir verklighet. Ja. Man behöver vara lite uppfinningsrik. Sitta och fundera och klura och också diskutera med alla kollegor. Mm. Att man har ett bra team och ett samarbete. För ensam kommer man inte på alla idéer. Hej! Hej! Moa. Ja, Charlotte, välkommen. Tack! Jasmin. Ja, hej, välkommen. Kan inte du berätta vad du jobbar med här? Jag har en tjänst som heter Dairy Development Director. Mm-hmm. Och den finns egentligen inte översatt i svenska, för vi är ju ett internationellt företag. Men om jag skulle vilja försöka översätta den så skulle jag säga att det är biologisk utvecklingschef. Okej, okay. Så då jobbar du mycket med djuren? Jag jobbar ju inte praktiskt med djuren, men jag har ju ett stort ansvar för att ta fram riktlinjer, ta fram framförallt ny kunskap om hur djuren funkar och vad som betyder något för djuren. För egentligen kan man säga att mjölkkor av idag, de är extremt duktiga på att mjölka. Mm. Och kan vi bara ge dem förutsättningar för det genom att ta bort alla hinder i deras liv, så får korna ett väldigt bra liv och bonden får också bra mjölk och mycket mjölk. Mm. Så att nu har vi gett mer verktyg för att faktiskt sköta korna på det sättet som de är förtjänar, skulle jag säga. Ja, ah, så de mår bättre nu? Ja, det skulle jag nog påstå. Mm. Det vet vi nog faktiskt, att i robotar mår de lite bättre. Ja. För att de är inte lika stressade i samband med mjölkning till exempel. Nej. Som de blev tidigare när man föst ihop dem. Mm. Så det vet vi nog faktiskt, att det har vi gjort ganska mycket forskning på genom världen. Och det är inte vi bara, utan det är många som har forskat på det. Vad är det som händer här? Mm. Ja, men här ser du att en ko har kommit in i roboten. Mm. Och det första som händer då, det är ju att hon måste bli ren på sina spenar. Just. Det är ju samma om hon mjölkas i robot eller om hon mjölkas för hand. Det är ju ett arbete som måste göras. Och då har vi en tvättkopp som är speciell för det då. Mm. Och då måste ju tvättkoppen hitta rätt. Och då har vi väldigt avancerad kamerateknik som identifierar spenen. Ser alltså var spenen är. Ja, exakt. Det som skiljer robotmjölkningen är att vi mjölkar en djurdel i taget. Ah, ja. Så att man mäter flödet från varje djurdel. Mm. Och då kan man veta väldigt exakt, nu har hon gått ner här. Mm. Då tar vi av den. Okay. Så det går fortare. Så sen när den då tar av mjölkningskopparna så desinficerar man spenarna. Ja, för att det inte ska komma in bakterier. Exakt. Det är sjukt smart. Tack så jättemycket för att du svarade på våra frågor och sådär. Varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. De var ju så himla söta. Ja, det är helt ofattbart hur söta de var. Men det var lite teknik också, va? Jag skojar du. Jag kan inte fatta att en robot kan mjölka en ko. Så nu vet du lite mer om mjölkningsrobotar. Tack. Jag behöver veta mer om jordbruk för att hjälpa min planet. Lös uppgiften. Thank you.